Hej, jag heter Magnus Nilsson och har precis kommit in från en fantastisk runda här ute på PGA. Vi har haft vår företagsgolf här idag och måste säga att hela anläggningen och restaurang och allting är helt fantastiskt här ute. Vi är inne på vårt andra år nu som medlem i businessklubben, vilket har gett oss och våra kunder fantastiska möjligheter till nätverk och fin golf. Som sagt, jag jobbar på Byggmästaren i Skåne där jag är avdelningschef i Malmö och ansvarig för byggservice. Byggmästaren finns ju på tre orter, i Malmö, Landskrona och Helsingborg. Helsingborg har vårt huvudkontor där även staben sitter. Vi utför arbeten till näringsliv, offentlig sektor. Jobbar inte med privatpersoner. Vi är privatägda och grundades 1993.